God morgon och varmt välkommen tillbaka till Fantasytuben, och vi kikar lite på vilka spelare som köps, vilka spelare som säljs. Jag kommer ge mina tankar om vad som är bra och dåliga transfers, så vi hoppar rakt in i det. Men innan vi gör det så dra gärna en like, tryck på prenumerera-knappen så kikar vi lite. Om vi börjar med spelare som säljs, så förstår jag att ganska många är trötta på Kalmar. De var en besvikelse i Europa, och de senaste matcherna i Allsvenskan har de också inte gjort oss så glada. Undantaget kanske Skrabb, som levererar och presterar ganska bra både på planen och på straffar. Men Rajovic, som sagt, han utbytt av 700 personer snart, och jag kan bara hålla med. Tittar vi lite på Kalmars schema också, så ser vi att det är visserligen Sirius nu i 19, så det är ju en bra match, men den är borta. Sen är det Hammarby, BP, Mjällby. Sen blir det genast tuffare Elfsborg och Häcken. Så det är ganska blandade matcher, men på sikt är det ganska tuffa. Men med tanke på att så många anfallare börjar komma i form, och när vi tänker på Ioni och Pittas här som vi har på andra kolumnen, så förstår jag att Rajovic säljs. Och han har inte varit het, han har inte varit där, och Kalmar har inte varit där anfallsmässigt, så jag förstår att han säljs. Och helt rätt också att sälja Engvall. Han är ju skadad nu, vi vet inte hur länge han blir borta. Många av oss tog ju in Engvall. I princip alla på frikort skulle jag säga tog in Engvall, som inför hans fina schema nu här när Värnamo möter Degerfors, Varberg och Halmstad. Så tre stycken fina matcher, men han missar väl åtminstone två av de matcherna, kanske missar alla tre, så jag skulle också säga det är bara rätt att sälja. Sen är det Granat, Halmstad, BK, de möter Norrköping, BP, Värnamo och Sirius. Han är väl fortfarande helt okej kvar, du behöver inte sälja honom, men det kan du absolut göra. Och likadant med Modeste, det går ju lite rykten om att han kanske på väg bort, att det är därför han har fått nöta bänk. Men han presterade lite dåligt också även innan han blev som ryktades bort, och innan han blev bänkad bonusmässigt. Så han kommer visserligen i bra positioner, men samtidigt så är det så att han kanske har tappat lite. Han kanske har huvudet på ett annat håll, vad vet jag. Men AIK har ju ändå BP, Norrköping, Varberg, Hammarby, Degerfors. Jag skulle vilja säga att det är fel att sälja Modesto nu. Därför att i omgång 19 så får vi startelverna mellan AIK och Brommapojkarna. Och om Modesto spelar mot Brommapojkarna, så är han en spelare som kan ta båda nolla, men också ta en offensiv return, alltså assist eller mål. Så jag skulle säga vänta med Modesto-transfern lite. Jag förstår alla som fortsätter sälja ner, som Säkvist också. 316 stycken gör det just nu här på morgonen. Och han kommer ju inte att spela mer den här säsongen, och vi hoppas att han kommer tillbaka till att må bra och kanske rent av till fotbollen, men hälsan kommer i första hand. Sen är det många som är besvikna på Thelin, förståeligt. Kostar mycket och gör ojämnt med mål. Sen är ju frågan om man som mig har tagit med honom, tagit in honom eller gått med honom på frikortet, så kanske man helt enkelt får som suga i de här matcherna när han blankar, för att det kommer kanske en, två mål varannan match där. Så behöver det inte vara fel att behålla, men samtidigt så är det ju inte särskilt prisvärd och inte alltid så involverad heller i Malmös spel. Sadik fortsatt borta, står det här. Han, ja precis, han missar ju, han är ju avstängd. Han är ju avstängd, inte omgång 18, men han blev ju avstängd i omgång 17. Omgång 18 spelade Häcker inga matcher, och i omgång 19 så är han ju avstängd. Så i omgång 20 är han tillbaka, så han missar ju Varberg-matchen, men är det så att du har annat att göra, så kan du absolut sitta kvar på Sadiken. Riktigt bra spelare, en av de bästa i spelet. Och sen i omgång 20 i turordning så är det ju Sirius, Göteborg, Degerfors och Halmstad. Så absolut en spelare som är värd att sitta på om det är så att du känner att du kan bänka Sadik. Ali, många som säljer honom också, frustrerade med hans minuter, och det visste vi väl, det vet du väl egentligen när du köpte honom. Samtidigt så fick du ju en ass på honom, så på det sättet kan du vara nöjd. Men Malmö har ju till skillnad från Häcken inget Europaspel, så det behöver inte heller vara fel att sitta kvar på Ali. Han fick ju en assist här i matchen sist också, men ändå så är det många som säljer honom. Och man gör väl det med tanke på att det är Mjällby borta och Djurgården hemma nu, två ganska tuffa matcher. Men jag tror att Ali har inga problem att få en return, minst en return i de två, så det behöver inte vara fel att behålla honom heller. Roche är såld, fortsätter säljas också av oss manager, helt rätt. Och Sidklev har ju, vad vi tror, tappat sin plats. Man vet ju inte hur det blir där, men Hegge Jonsson har väl inte gjort någon besviken än så länge i alla fall. Kikar vi lite på vilka som köps in, så är det Lajoni. Många hade en planerad transfer att gå från Thelin till Lajoni. Man sparar mycket pengar och får in en spelare i form som gör mål på allt som gör mål hela tiden, så en fin transfer skulle jag säga. Sen är det ju Pittas som 577 köpt in, och det är ju fint alltså. Om vi kikar lite på schemat här, så ser vi liksom att vi har ju redan nämnt lite om BK Häckens schema med Varberg, Sirius, Göteborg, Degerfors och Halmstad.
Om vi tittar på AIKs schema så är det lite mer blandat men väldigt fina offensiva matcher, ungefär varannan match. För tittar vi här så är det ju BP hemma, vi får startelvorna för Pitas. Norrköping borta kanske lite tuffare, Varberg hemma, riktigt fin match. Bayern borta lite tuffare även om AIK brukar vara starka i derbyn. Och sen är det Degerfors innan det blir derby igen mot Djurgårdsfors och mot Djurgården. Så riktigt fina matcher för Pitas och absolut en spelare som många av oss är sugna på att ta in. Och hade man sparat frikortet till den här omgången då hade nog man gått både Lajoni och Pitas. Krasniqi är det många som tar in och han har ju inte superfina matcher. Varberg spelar mot BK Häcken härnäst borta så det är en tuff match men jag antar att man tar in honom på frikortet eller man tar in honom på fria transfers för att frigöra lite pengar för att kanske uppgradera en Engvall till Lajoni eller en Pitas till Lajoni. Ockels fortsätter köpas in, en hel del frikort tror jag är det där också. Och fortfarande är det så att många som inte spelade frikort förra omgången spelar den här omgången så det kommer påverka också prisförändringarna lite för när man köper in en spelare på frikort så kommer ju inte priset påverkas av själva frikortsköpet. Det påverkas bara av transfers som man gör i övrigt. Så Ockels kommer fortsätta köpas in och det kommer han fortsätta göra hela säsongen tror jag om han inte blir såld. Riktigt fin spelare även om han blankade sist så kunde han gjort mål men det var ett Elfsborg som var lite mer beslutsamma att inte släppa till och körde ganska starkt defensiv och lyckades med det. Rygaard fortsätter köpas in inför hans fina schema. Riktigt bra val. Även om han är ganska dyr så är han ett kaptensalternativ i var och varannan match de kommande fem matcherna. Så vem vet, kanske sätter jag den på Rygaard och kanske jag får åtminstone någon offensiv return på de matcherna. För när jag hoppar runt som jag gör så blir det ju inga returns helt enkelt. Blank senast nu på Ockels igen. Traustason fin, kom, två mål på honom senaste matchen. Förstår att den köps in. Också Hovland har ett fin match. Och även om hans XGI-siffra, alltså målinvolveringssiffror, är ganska låga så är det ju ganska mycket som är målinvolvering av dem. Och det känns som att så fort det blir en hörna så är han farlig och att det är risk att han gör ett mål där. Så Hovland har fina matcher så absolut ett bra val att byta in honom. Larsson fortsätter bytas in. Absolut. Har du inte honom är han nästan en prioriterad transfer. Elfsborg, de spelar ju mot Hammarby borta så det är ganska tufft men det känns som att det starkaste laget och kanske det starkaste defensiva i Allsvenskan då behöver man ha den bästa spelaren som också är på fasta situationer och springer in mycket i straffområdet. Johansson i Värnamo tar man in också. Mål här sist, kanske får en större offensiv roll nu när Engvall är borta så det är möjligt att det är ett bra transfer och likaså Salétro tycker jag är en bra transfer. Kikar vi lite på schemat i övrigt kan man väl säga att AIK har ett varannan matchschema, BK Häcken har varje matchschema, Brommapojkarna har ett helt okej schema. AIK har blivit en lite tuffare match nu och tabellen har inte, eller färggrafiken har inte riktigt hunnit med i den anpassningen, det gör vi lite sen. Men AIK kanske lite tuffare match men annars har ju BP ett fint schema här med Halmstad, Kalmar, Varberg och Göteborg. Lite blandad kompott offensiv och defensiv där. Tittar vi på Degerfors här så har ju de två stycken fina matcher så vi får se om det kan lossna för dem. Men det är väl inga som vi egentligen är jättesugna på. Djurgården har ju Göteborg borta, kan bli en bra nolla för Danielsson. Och Degerfors hemma kan ju bli roligt för offensiven om man nu skulle veta vem man ska gå för i offensiven. Men Pitas Fia gjorde det direkt och gjorde mål direkt i AIK. Gurbanli väntar ju fortfarande på sitt första mål. Göteborg håller väl sunda med tanke på det tuffa schemat och liknande precis också med Hammarby. Halmstad har väl en skiftande form, men Granat kan man ju absolut behålla om man vill. Elfsborg har ett okej schema, men som sagt det bästa laget kanske, då kanske vi går på dem oavsett schema. Sirius håller vi oss undan med det tuffa schema som ni kan se. Kalmar, Häcken, Malmö, Halmstad. Sen är det Halmstad, Varberg, Värnamo är bra matcher här sen. Kalmar är ju ur form, så vi håller oss väl undan dem tills vi ser att de visar lite mer på planen. För även om de fick 1-1 hemma mot AIK så var det AIK som borde ha vunnit den matchen. Malmö håller vi väl kvar i våra spelare mestadels för att vi tycker och tror på Malmö. Annars är det ju Mjällby och Djurgården är ju två ganska tuffa offensiva matcher. De flesta av oss sitter ju på offensiva spelare från Malmö. Norrköping är också lite blandat schema. Halmstad okej match, AIK okej match, Elfsborg och Djurgården svåra matcher. Varberg tror vi väl inte längre på, men vi kan ju komma och spela några av bänkspelarna här i de här tuffare matcherna om det blir avstängningar eller om vi känner att vi har lite feeling på någon. Och Värnamo ett fortsatt fint schema, så lite synd på Engvall som skadades för många av oss. Så det var allt för idag. Dra gärna en like, tryck på prenumerera-knappen, men kom ihåg att oavsett vad du gör så ska du veta att det här är ett spel, det är en lek, ett fantasyspel och det här med fantasy är inte meningen med livet.